Hej alla mina små myggor! Nu ska jag göra en video. Och det ska bli en video som jag kallar, jag måste kolla, 5 saker ni förmodligen inte vet om mig. Jag menar det verkligen. 5 saker ni verkligen inte vet om mig. Okej, sluta nu. Så vi kör igång! Jag kollar på Barnkanalen. Alltså världens bästa video. Ni, sluta sitta och se på Barnkanalen. Jag kommer mamma. Får jag bara slå på? Oh, det är 10 minuter kvar. Nej, du ska komma nu. Okej. Fan. Jag har många fobier. Ja men, har du några fobier då? Of course, jag har. Jag har mörkhetsfobi, höjdfobi, skräckfobi, monsterfobi, spökfobi. Måste jag säga alla? Nej, det är lugnt. Okej, bra. Det var alla jag kom. Jag skriver alltid privata dagar snaps. Alltså, jag vill så gärna träffa den här kompisen. Men alltså, jag kan inte bara skriva hej, vill du träffas? Det är omöjligt. Jag vet, jag skickar sådana privata dagar snaps. Jag skriver någonting som jag bara vill att den personen ska läsa. Och sen inom parentes dagar så tror den här personen att jag skickar inte alla. Och så skickar jag dagsnapp till alla andra sen, fast inte till den personen. Ja. Hej, vad gör alla ikväll då? Inom parentes dagar. Skickar. Får jag kanske snart svar? Jag äter inte gris. My, maten är klar. Okej, kommer. Varsågod gumman. Tack, vad är det här? Det är brattburgare. Brattburgare? Ja. Men jag kan inte äta det här. Det kan du väl? Nej. Jo. Men jag äter ju inte gris. Jag knarkar. Alltså, jag måste sluta knarka cola. Bokstavligen, jag måste sluta. Hoppas ni gillar den här poeta videon. Klockan är 12 på natten, det är helt sjukt. Jag är helt spirad för jag har druckit precis min favorit energidricka. Min kompis hjälpte mig köpa. Eller ja, jag bjöd mig på den. Ja, så oj shit. Men jag hoppas ni gillar den. Tryck gärna på like, tumma upp. Min kompis har planerat det tillsammans. Det var helt sjukt att göra den. Jag älskar er så mycket. Love you. Hejdå.